Hej Elinor! Hej Christer! Du, vad var det som gjorde att du blev konstnär från allra första början? Jag tror att det alltid har bott en konstnär inom mig. Jag kommer ifrån en familj där man alltid har hållit på att skapa med sina händer i form av snickeri, sömnad, väveri. Och jag har alltid blivit uppmuntrad av mina föräldrar att skapa. Det har aldrig liksom satts några stopp. Men jag har aldrig sett det som ett yrke. Men ju äldre jag har blivit, desto mer har jag insett att det här är någonting jag vill hålla på med. Och jag började hålla på med smycken i större utsträckning för en 15 år sedan. Så sen gick jag över till silversmide. Och för drygt 4,5 år sedan så började jag måla akvarell. Och det var en slump att det blev det, för det var en väninna som tog med mig på en kurs. Och sen var jag fast. Och nu målar jag ofta och ställer gärna ut och tycker att det är roligt och tillfredsställande.